vår kommun gör en stor satsning, så att det är faktiskt tredje gången som vi är här, alla rektorer och biträdande rektorer i hela kommunen. Jag tycker den är bra. Man får en bra överblick av hur utvecklingen inom skolvärlden och egentligen världen i stort, hur den ser ut just nu. Det är här man träffas, det är här det händer. Och naturligtvis så har de, tycker jag, fått en väl avvägd blandning med föreläsare, både huvudtalare och de, ska vi säga, seminarierna som finns vid sidan av dem. Ja, vi har fått många intressanta idéer av vad skolledarna behöver i sin vardag för att sen kunna utveckla ytterligare nya böcker. Men även också från de andra utställarna här, se lite grann vad som finns på marknaden. Det har varit väldigt intressant. Skolverket är med för att kunna informera om de satsningar som görs. Fortbildning för skolledare, lärare och ja, på olika nivåer och i olika omfång. Det är fjärde gången här. Och det är för att jag tycker att det är hög kvalitet överlag på föreläsningar och sen detta med att möta skolledare från hela landet. Mina intryck av kongressen är att det är en viktig mötesplats som har en verklig plats på kartan, tror jag, för många. Det är ju betydligt många fler här i år än vad det var förra gången för två år sedan. Och det känns att det är ett viktigt sammanhang för skolledare och andra närastående att finnas och vara i för att få tid att reflektera och utbyta tankar och idéer och så vidare. Så mycket av skolledarkongressen, tror jag, för många, det handlar väldigt mycket om att få möta andra i samma profession.